Det var då. Kan vi få en kommentar? Wow. Vad var det som hände egentligen? Ja, vad fan var det som hände? Jag vet inte, jag ger upp. De var bäst liksom. Helt sjukt. Ja, grattis. Tack, eller ja, hej. Hallå, Matti Persson på TVSBI, checkmate. Johan Simonsson heter ju också.
Evaldo, kan vi få en kommentar? Wow. Vad var det som hände egentligen? Ja, vad fan var det som hände egentligen? Jag vet inte, jag ger upp. De var bäst liksom. Tack. Helt sjukt. Ja, grattis. Tack, eller ja, hej.